Hej! Idag tänkte jag att vi skulle prata lite grann om plåtlyfthandskar. Det är ju en produkt som är väldigt smidig när man ska vända och lyfta plåtar. Och de finns i två olika varianter kan man säga. Ett för vertikalt lyft och ett för horisontellt lyft. Och de ser då något olika ut. Bägge produkterna bygger på klämprincipen. Vilket då betyder att du klämmer in den och ju hårdare du belastar desto hårdare klämmer den åt. En liten detalj som är ack så viktig dock är då att man måste tänka på hur lite vikt man har. Det låter kanske något märkligt men man måste hela tiden belasta med minst 20% utav maxkapaciteten på produkten. Och vad betyder då det? Jo, till exempel klarar den 1000 kilo maximalt så måste det väga minst 200 kilo. En annan viktig sak som man kanske inte alltid tänker på om vi tittar på den här för horisontellt lyft. Det är att ratingen på den, alltså VLL, maxkapaciteten, den är för par. Det är alltså inte för en sån här utan det är hela tiden för parlyft. En annan viktig detalj när man ska lyfta plåtar och använder sådana här klämredskap är hårdheten på den metallen man lyfter. I och med att den klämmer så kommer den att vilja gripa in i plåten och tittar man efteråt så kommer man se att det är små gripmärken för det här griper verkligen in. Är då plåten för hård så får inte klon här tag och det betyder att då kan den börja glida. Alltså är det väldigt viktigt att veta vilken typ av plåt man lyfter och vilken typ av redskap man har, så att man har rätt klo. När man ska använda redskapet så om vi tittar på den här första som är då för horisontellt. Man ska visa kanske lite pedagogiskt här. Man öppnar alltså. Sätter in plåtstycket hela vägen in så att det bottnar i botten här. Och släpper upp. Och klämprincipen då är att när den då ligger och klämmer här så kommer kättingen eller vad du nu lyfter i att dra upp. Och ju hårdare den drar desto mer kommer den här att klämma åt. Och då sitter den, nu är ju det här fel storlek då, men som ett exempel sitter den på andra sidan och så lyfter du par så här. En finess på den här horisontella är att du kan trycka upp den helt så att den låser sig i det läget. Och när du har satt den på plåten så att den bottnar så lite tryck på klämman och så trycker du in knappen där så släpper den så. Så att när du jobbar med den så är den i låst öppet läge. Plåten som du lyfter får då inte heller vara för tunn så att den buktar för mycket. Vinklar är någonting som är väldigt viktigt inom lyft. Och när det gäller det här så är det både den här vinkeln men även en sån här vinkel vi pratar om. Alla de här uppgifterna hittar ni i bruksanvisningen. Jag nämnde tidigare att det bygger på en klämprincip. Och det är ju, vi litar ju till 100% på fysikens regler och lagar här. Vilket betyder att det ska klämma åt och det ska fungera. Ha dock i åtanke att aldrig ha fötter under det du lyfter. Eller att du lyfter över någonting som är ömtåligt. Någonting kan gå fel och det ska man ha med. Säkerhetstänk är A och O i lyft. Bägge typer av redskap är till för att hjälpa dig i hanteringen av ditt material. Det är alltså ett lyft för att du ska flytta ett stycke. Det är inte till för att du ska hänga upp under en längre tid eller permanent. Lämna aldrig en last hängande i ett redskap utan bevakning. Behöver du gå ifrån arbetsplatsen, sänk ner plåten. Ska vi titta på den vertikala? Så ser den något annorlunda ut då än den horisontella. Den har något fler beslag som man måste tänka på. Dels kan man se här den är ledad så att den tillåter viss vinkel. Men även här gäller ju då att titta i bruksanvisningen för att se vilka vinklar som är tillåtna och inte. Den är ledad i alla led här. Den här har en spak. Då öppnar vi. Så. Lägger in plåten så att den bottnar och så släpper vi på spärren. Nu är det låst. När du ska lyfta så gör ett försiktigt första lyft efter det att du har
konstaterat att beslaget hänger mitt på det stycke du ska lyfta upp så att du har en balans. Sen gör du ett litet försiktigt lyft för att se att du verkligen har fått grepp. Hur ser prylen ut och vad får ni med när ni köper ett paket? Jag kan ta ett exempel här. Här har vi ett litet paket. Vi öppnar och ser själva prylen. Men det viktiga, här har ni en bruksanvisning som alltid följer med. Har ni inte fått med en bruksanvisning av någon anledning, bara kontakta oss så fixar vi det. I den här bruksanvisningen så finns alla uppgifter om hur man går tillväga, vad man ska tänka på, kapaciteter, vinklar. Ja, allt du behöver för att kunna göra ett säkert lyft. När ni nu har tänkt på allting som vi har pratat om här så är det bara att gå ut och göra ett försiktigt lyft som kommer att hjälpa er gott i arbetet.